fett blås. Ta det lugnt med mig nu. Jag har köpt dem här från Polen. Väldigt bra pris. Jävla kallt i Göteborg idag. I alla fall. Julen. Många tror att jag bara slår folk och ger business och allt sånt här. Du vet. Men jag är en jävla känslosam människa. Jag kom till Sverige och var 28 år något sånt. Mina föräldrar kom från Jugoslavien med mig och mina två småsyskon. Vi hade det kämpigt. De fick jobba på gummifabriken tre skift och ta extra jobb som städare. För att vi tagit råd att köpa riktig julgran och julklappar. Ändå fick vi väldigt lite julklappar. Och jag kom till skolan och min jävla svenska lärare sa, nu ska vi skriva uppsats om alla julklappar ni har fått. Jag skrev fem meningar för jag fick bara en julklapp. Alla svenskar skrev mycket som helst. Jag kände mig mobbad. Du insåg, jag står här, du måste göra någonting med ditt liv. Du måste skaffa business, tjäna pengar. Så dina barn och dina kompisar och din familj, du kan hjälpa dem och skaffa dem en bättre plattform här i livet. Och det har jag gjort och det har lyckats med. Och nu varje julafton, varje julhelg, jag har hand om mina nära och kära på ett väldigt bra sätt. Alla får komma hem till mig på julafton. Till och med jag själv lagar mat. Kvinnorna får vila, till och med jag lagar mat. Jag fixar allting och vi hade mysigt. Och mitt budskap till Rallys lyssnare är, ni måste ta hand om varandra. Känner ni någon där ute i verkligheten som inte har mycket pengar som ensam? Bjud hem dem, bjud hem dem. Skapa fin atmosfär. Vi måste göra Sverige ett bättre land. Allihop tillsammans ska vi stå enade och göra Sverige till ett mycket, mycket, mycket bättre land än vad det är idag. För jag ser folk på gatan som mår dåligt. Jag säger, kom inte med, vi firar jul. Vi hade mysigt tillsammans. Det är väldigt viktigt att komma ihåg detta. Vad har du detta med tipset? För att ni vet ju att jag brukar prata om tips. Jag är Sveriges bästa tipsexpert, ledande, bättre än Pepp Engar, Negefors, Billy Landstone, de i Expressen, Aftonbladet. De kan ingenting, det är super va? Allra sämst namn på Göteborgs-posten, han har fan ingen aning om någonting. Jo, julafton och nyårsafton, de här helgerna, tycker jag man ska vara ledig va? Man ska vara väldigt mycket ledig och det irriterar mig att svenska spel eller tipstjänst som det heter förut envisas med prånglotkuponger. För de här förbannade engelsmännen spelar på julafton, annan dag, nyårsdagen, överallt, alltid, alltid massa tips. Och det är jobbig säsong den i december och januari för planerna är dåliga, allt blir huller om buller, fel lag vinner, det är omöjligt att få tips. Jag vill att svenska folket, ni ska göra två saker, ni ska ta hand om varandra, bjuda in dem som ensamma, bry er om varandra, visa omtanke och kärlek och sen ska ni bojkotta tipset under helgerna. Det var allt från Stojan Rakic, idag sett om er Sverige, jag älskar er. Ett friskt